Du fick Pink och Try. Nu är vi på 616. Här är Sugar Babes and Hole in the Head. Mix Megapol spelar de 1000 bästa låtarna. Mix Top 1000. Tove Styrke på Mix Megapols Top 1000-lista med White Light Moment. Alldeles nu, plats 614, har en låt som jag stod och spelade radio faktiskt när JAS gick i backen. Och aj då. Som nästa låt så låg den här i spellistan och den kändes helt fel då. Ja. Nu ska vi lämna över till Thomas Hansen som fortsätter presentera Mix med på Top 1000. Hej Mr. Broken Wings. Hej, Thomas Hansen finns i studion nu. Vi fortsätter upp för Mix Top 1000. Vi är framme vid plats nummer 613. Katrina and the Waves. They are walking on sunshine. Oh yeah, Walking on Sunshine, Katrina and the Waves på plats nummer 613 på Mix Top 1000 som fortsätter Sveriges största topplista hela helgen. Och Mix Megaparty tar därför ett uppehåll just den här helgen. Vi fortsätter nämligen med den här listan ända tills vi är på plats nummer 1 någon gång på måndag. Det här är nummer 612. Hon heter Sophie Hawkins. Och hon låter så övertygad när hon säger damn! I wish I was your lover. Welcome to the countdown. Mix Top 1000. Man kan tycka att det är lite lätt lustigt att en låt som kommer etta i Eurovision Song Contest kvalar in som nummer 611 på Mix Top 1000. Så kan det vara. Elena Paparizou som är my number one. Är det någonting som är alldeles nytt faktiskt? Colby Calais med underbart vackra Try kvalar in på plats nummer 610 på Mix Top 1000. Mix Top 1000. Mix. Yes, box över en disco med Dan Hartman. Relight My Fire, plats 609 på Mix Megapols Mix Top 1000. Och vi ska släppa in Eminem alldeles snart här i blandningen med låt nummer 607. Här är 608 på Mix Top 1000, Adam Lambert. Eminem och Rihanna med The Monster, plats 607 på Sveriges största topplista. Mix Top 1000 här på Mix Megapol. Hej, god kväll! Thomas Hansen heter jag som är här och fortsätter att spela oss upp för listan. Här med en ballad nu på plats 606, Bryan Adams. Mix Top 1000 med de 1000 bästa låtarna. Mando Diao med Gloria, plats 605 på Mix Top 1000. Thomas Ledin om en liten stund, här är plats 604, det är One Republic. De 1000 bästa låtarna. Mix Top 1000. Vad gör du nu för tiden? En del av mitt hjärta med Thomas Ledin på plats 603 på listan över de 1000 största låtarna. Det är Mix Top 1000. Och när vi fortsätter får du bland annat höra Robin och Fleetwood Mac. Mix Megapol, 104,3 Stockholm. Nu fortsätter Mix Top 1000 med de 1000 bästa låtarna. Det var ju hans första låt i Melodifestivalen, David Lindgren, Shout It Out, som var han med året efter också. Det var plats 602 på Mix Top 1000. Vi är snart vid en sån här milstolpe, det är plats nummer 600. Där finns Fleetwood Mac. Men på 601 finns Robin. De 1000 bästa låtarna. Ja, det finns ju både stora och små lögner. Och så finns det politik. Fleetwood Mac på plats 600 på Mix Top 1000, Little Lies. Vi fortsätter med de 1000 bästa låtarna på Sveriges största topplista. Ända tills vi är på nummer 1. Här är nummer 599 på Mix Top 1000, Wet Wet Wet. Dygnet runt, hela helgen på Mix Megapol. Mix Top 1000 med de 1000 bästa låtarna. Vi fortsätter upp för Mix Top 1000 och är framme på plats nummer 598. Dansmusik från Nows, Made of. Made of med Nows på listan som vi spelar hela helgen. Det är Mix Top 1000. Det var nummer 598 det där. Bland annat Madonna, Bette Midler och Orup väntar på oss. Men på plats nummer 597 kommer nu Whitney Houston. Just nu spelas Mix Top 1000. Då står pojkarna på rad med Orup på plats 596 på Mix Top 1000. Det är inget Mix Megaparty ikväll, utan hela helgen så fortsätter vi med Mix Top 1000 ända tills vi är uppe på plats nummer 1, vilket händer någon gång på måndag. Härnäst väntar plats nummer 595.
En cover på en gammal Rolling Stones-låt. Bette Midler fick en hit på 80-talet med den här versionen av Beast of Burden. Mixtop 1000. Plats nummer 594 på Mixtop 1000 från Darin, en apa som liknar dig. En del av hans Så mycket bättre insats. Vi fortsätter upp för listan om en stund med Roxette och NSYNC. Minns du dem? Här är Madonna, plats 593. Tusen låtar i rad. Mixtop 1000. NSYNC och Bye Bye Bye. Det är plats 592 på Mixtop 1000. Och om en liten stund kommer Roxette, som faktiskt just precis har gett sig iväg på en ny världsturné. Ja, det är premiär häromdagen i Vladivostok. Herregud. Jag såg dem för, vad kan det vara, ett par år sedan, någonting sånt där. Då kunde Marie Fredriksson knappt stå på benen. Jag hoppas att hon mår bättre nu. Verkligen. Mixtop 1000 är det som snurrar hela helgen på Mix Megapol och Roxette. Alltså alldeles snart. Men först på plats 591 från Island. Johanna, Is It True? Is it true? Här är Mixtop 1000. Roxette med Joyride är plats 590 på Mixtop 1000. Det är någon sorts glädjeresa vi håller på med hela helgen här. Ända upp till plats nummer ett någon gång på måndag. Om en stund här bland annat Sunrise Avenue, Pink och Crowded House. Men först blir det dansmusik på plats 589 på Mixtop 1000. Bad med David Guetta. Det här är Mixtop 1000. Vilken höjdare, Crowded House på plats 588 på Mixtop 1000. Don't dream, it's over. Sveriges största topplista rullar på hela helgen. Och här nu plats 587. Något ovanligt som ett finskt band på Mix Megapol. Hollywood Hills med Sunrise Avenue. Mixtop 1000. Lite poprock med Pink, Fucking Perfect på plats 586. Så det som väntar härnäst är plats 585 på Mixtop 1000. Och då så blir det dansmusik. Reklam. Nu fortsätter Mixtop 1000 med de 1000 bästa låtarna. Mix Megapol spelar de 1000 bästa låtarna. Mix Top 1000. Mix Megapol spelar Mix Top 1000 hela helgen och fram till nummer ett som vi kommer att köra på måndag. The Verve och Bittersweet Symphony landade på plats 584. Så var det Corona på nummer 585, Rhythm of the Night. Och mera takter och toner av dansant karaktär. Här nu med Michael Jackson på plats 583. Don't stop till you get enough. På Mixtop 1000. Dygnet runt, hela helgen på Mix Megapol. Spelas Mixtop 1000 med de 1000 bästa låtarna. Det är smart, ni har valt dem. Tack så mycket, Thomas Hansen. Nu fortsätter jag med mina. Jag ska vidare på plats 582 i Mixtop 1000. Är det Robbie? Stop the Music med Robin på plats 582 i Mix Top 1000 i Mix Megapol. Och du, på plats 581 så har vi en... är det ju samma artist? Här är Robin. Show Me Love. Det här är Mix Top 1000. Mix Top 1000 är de 1000 bästa låtarna. Plats 580, Mixtop 1000, Lena Marlin och Unforgivable Sinner. Det här är Mix Megapol som räknar ner de bästa låtarna. 1000 bästa låtarna som du varit med och påverkat på radioplay.se/mixmegapol.
du har kunnat berätta vilken låt du tycker är bäst. Den här skapade en era utan MP3-musik. Man ställde in MP3 efter DNA och Susan Vega.